Angelina Jolie har länge anklagats för att vara den som förstörde relationen mellan Jennifer Aniston och Brad Pitt. Det efter att paret skilt sig efter filminspelningen av Mr. and Mrs. Smith där Pitt och Jolie spelade mot varandra. Men nu kan Jennifer Aniston få sin revansch. Enligt uppgifter till Raider Online planerar hon nu nämligen att skaffa barn med sitt ex. Hon har varit smart och fryste in sina ägg för flera år sedan. Och nu har hon frågat Brad om han kan donera sperma så de äntligen kan få ett barn tillsammans, säger en källa. Brad Pitt och Angelina Jolie blev tillsammans 2005 och fick 6 barn tillsammans. Men i september 2016 ansökte Jolie om skilsmässa. Men enligt källan ska Brad Pitt vilja ha fler barn. Hon behövde inte fråga Brad mer än en gång. Han älskar barn och vill gärna ha fler. Speciellt med Jennifer, säger uppgiftslämnaren.